Då ska jag titta på hastighetsspridningen mätt i kvartilavstånd. Är den störst bland lastbilar eller bland personbilar? Då tittar vi på kvartilavstånden. Och då tittar vi på den övre kvartilen för lastbilar som är 110. Och subtraherar den nedre kvartilen som är 90. Och då får jag 20 km i timme som kvartilavstånd. Och så gör jag samma sak här. Så har jag 120 minus 100. Den minus den. Och det är också 20 km per timme. Så där, så svar. Spridningen är lika stor.